och mirakel, Guds ord, Guds kraft ger oss under och mirakel, Guds ord, Guds kraft ger oss under och mirakel. Det ger oss glädje och det ger oss ljus. Guds ord, Guds kraft, under och mirakel. Guds ord, Guds kraft
Jag törstar efter dig. Bara du kan tillfredsställa mitt inre. Min själ längtar efter närvaro, så som jorden längtar efter vatten. Jag väntar på dig, för dig inför härlighetens tron. Låt regnet falla över mig. Ge mig kraft, gör mig stark i ett land som är torkat och utan kraft. Ja, vi kallar på floden och ropar efter regnet. Levande vatten strömmar över oss. Vi ber och härligheten regnar. Nåden överflöda. Guds helighet fyller denna natt. Guds helighet fyller denna natt. Åh, här fyller denna plats. Våra djur ropar efter dig, Gud. Låt oss känna, jag ser din härlighet. För vi har inget utan dig. Och våra hjärtan längtar efter dig, Abba Fader. Kom, vår Herre, kom. Låt din kärlek och nåd hela oss. Andas på oss, Gud. Låt oss möta dig på nytt. Alla folk så tillber dig, vår Gud. Jesus,
I would like to share something with us. Jag skulle vilja dela någonting med oss. Because you see, everything about life Du förstår, allting som har med livet att göra is about communication. handlar om kommunikation. Christianity is a relationship Att vara kristen är en relation with the divine God, med den gudomlige Gud revealed through Jesus som Christ är to us. uppenbar genom Jesus Kristus till oss. Have you seen God before? Har du sett Gud förut? No. Nej. You know God through a book, Men du vet att Gud skrev en bok, right? eller? But that is good. Men det är bra. But it should not be enough. It should not Men be det ska inte vara, enough men for you. det är inte nog. Det skulle inte vara nog. Because if you only know God through a book, För därför att om du bara känner Gud genom en bok it could be only information. så kan det vara ren information. So I realized that. Så jag inser, And I begins to ask questions. så jag börjar ställa frågor. What is God? Vad är Gud? Who is God? Vem är Gud? I mean, I don't see someone I just believe. Jag menar, jag ser ju inte bara någon som jag tror på. I just read a book and I believe. Utan jag läser boken och så tror jag. I wasn't satisfied with that. Men jag var inte nöjd med det. I wanted to know more. Jag ville veta mer. And I said, if I have a relationship truly with God, Och jag sa till mig själv att om jag nu har en riktig relation I med will Gud, like to know this God. så skulle jag vilja lära känna denna Gud. The reason why this book was written Anledningen varför den här boken var skriven is to prove to us är för att bevisa för that oss people actually met God. att människor faktiskt mötte Gud. That God is real. Att Gud är verklig. People met Him Folk mötte honom and He transformed them. och han förvandlade dem. And this is the calling of every Christian. Och det här är kallelsen för varje kristen. That when we believe in Jesus Christ, När vi tror på Jesus Kristus we desire to know God. så får vi en längtan efter att lära känna Gud. So one of the fundamental things that helps me Så en av de här fundamentala sakerna som kan hjälpa mig, was communication. det var ju kommunikation. So I'm going to talk about communication. Så jag vill tala lite om kommunikation. Because communication is everything. Därför att kommunikation är ju allting. I have met so many people. I have traveled a lot. Jag har rest en hel del, så jag har träffat massor med människor. And I can tell people I can tell by their communication. Och jag kan ju se på människor hur deras kommunikation fungerar. But I'm not just living to observe people and tell what they are doing. That's Men jag lever ju inte bara för att observera och se vad människor gör. But I am sensitive. Men jag känner. And sometimes people don't say anything, but I know they are communicating. Men ibland så säger människor ingenting, men så vet jag att de kommunicerar. So communication is not only when we say something. Så kommunikation är ju inte bara när vi säger någonting. Even when we are silent, Även när vi är tysta we are communicating. så kommunicerar vi. God was the first who communicated with us. Och Gud var den första som kommunicerade med oss. He gave us His Son. Han gav oss sin son. He paid the price for our sins. Han betalade ett pris för våra synder. He reached out to us. Och han sträckte sig ut till oss. While we were still in sin, När vi fortfarande var kvar i Jesus synd, died for us. så dog Jesus för oss. God made the foundation ready for us. Så Gud la redan grunden färdig för oss. And so for some reason, we live our own lives, and then one day we are like, oh yeah, now I need God. Och så av någon anledning så lever vi våra egna liv och så kommer vi plötsligt på, ja just det, jag behöver ju Gud. And then we come to Him. Och då kommer vi till honom. Now we come to Him with all our garbage. Och vi kommer till honom med allt vårt skräp. All the garbage of life. Allt det här skräpet som finns i våra liv. We bring that into God. Och så tar vi med detta i relationen med Gud. And God desire Och Gud längtar is to help us get rid of those garbage. efter att hjälpa oss att bli av med det här skräpet.
And that is the reason for the relationship. Och det är det som är grunden eller orsaken till relationen. One thing that strengthens relationship for me is communication. Så en grundläggande sak i relationer är ju kommunikation. Where there is no communication, relationship dies. Och där det inte finns en sann kommunikation dör relationen. For example, I get married to my wife. Till exempel, jag gifte mig med min fru. And I knew for one day if I don't communicate with my wife, Och jag visste om jag för en dag, om jag inte kommunicerar something med min is fru, wrong. så om inte jag kommunicerar med min fru så är det någonting som blir fel. It's not gonna be good. Det kommer inte bli bra. Even my conscience will not allow me. Även mitt samvete skulle inte tillåta mig. It's like, why are you not talking to your wife today? Så varför har du inte talat med din fru idag? God is interested in this relationship. Gud är väldigt intresserad av den här relationen. But he doesn't force you. Men han tvingar oss aldrig. He respects your choices. Han respekterar dina val. He respects your will. Han respekterar din vilja. But it will be of great help to us Men det skulle vara till en stor hjälp för oss to develop a relationship with God. att utveckla den här relationen med Gud. Now, I can be a Christian for 20 years, Jag kan vara en kristen i 20 år. but I can still be a baby in Christ. Jag kan fortfarande vara en bebis i Kristus. So what does God expect from us? Så vad förväntar sig Gud från oss? To grow. Det är att vi ska växa. Our relationship to grow. Att vår relation ska växa. I have a daughter. Jag har en dotter. In the next 2 years, I don't want her to stay like that. Och i de nästa 2 år så vill jag inte att hon ska förbli det hon är I idag. want to see her grow Jag vill up. se henne växa upp. It's the same thing with God. Det är samma med Gud. He wants us to grow up. Han vill att vi ska växa upp. Okay, let me ask you a question. Okej, låt mig ställa en fråga till er. Here is a man who has 2 children, Här finns en man som har 2 barn. and one is 18 years old, Och en är 18 år gammal. and one is still 5 years Och old, en är fortfarande 5 år gammal. and he has a car. Och han har en bil. Who will drive the car? Vem kommer att köra bilen? 18-åring. Who will drive the car? Vem kommer att få lov att köra bilen? Ingen vågar svara. Nobody dares to drive the car. Who will drive the car? Of Vem course you kommer- know, you know the answer, Ni vet svaret. Ja. right? Okej. According to Swedish law, Enligt svensk lag you have to be 18 years to så måste drive du a vara car. 18 år för att köra bilen. För körkort. But 2 of them are still your children, right? Men båda 2 är fortfarande barn till samma föräldrar. But you relate with them differently. Men man relaterar till dem olika. Because one has grown up Därför att en har vuxit upp and the other one is still small. och den andra är fortfarande liten. God is interested in letting us handle his business. Och Gud är väldigt intresserad av att låta oss handha hans affär. Why he wants us to grow up. Och han vill att vi ska växa upp. And communication is what helps us to grow up with the Lord. Och kommunikation är det som hjälper oss att växa i Herren. Are you ready? Är ni redo? Matthew chapter 6 Matteus kapitel 6. is one of my favorite scripture. Det är en av mina favoritställen. I read it over and over and over again. Jag har läst den om och om igen. The teachings of Jesus Christ. Det är undervisningen av Jesus Kristus. Okay, Jesus was teaching about 3 things that are very important for every one of us as a Christian to know. Och Jesus undervisar om 3 saker som är väldigt viktiga för oss som kristna att But känna I'm till. going to talk about one thing. Men jag ska ikväll bara tala om en. He mentioned about giving. Han talar om att givande. He talks about prayer. Han talar om bön. He talks about fasting. Han talar om fasta. These things grow our relationship with God. De här sakerna ökar eller får oss att växa i vår relation. But I'm going to talk about prayer today. Men jag ska tala om bön idag.
developing a relationship with God, we must learn to communicate with God. Och när vi ska växa i vår relation med Gud så måste vi också lära oss att kommunicera med Gud. Nobody is going to do that communication for us. Ingen kommer att göra den kommunikationen åt oss. Because we are his children. Därför att vi är hans barn. So we should be bold enough to develop communication with the Father. Så vi behöver vara frimodiga att utveckla den här kommunikationen med Fadern. Okay, I know some people who come to God are scared about God. Jag vet en del som kommer och frågar om Gud. It was like that in the time of Jesus. Det var på Jesu tid. The Jews would usually pray to God through Abraham. Och judarna bad till Gud genom Abraham. They never mentioned the name of God. De nämnde aldrig Guds namnet. They always say Abraham is our father. Och de sa alltid Abraham är vår fader. And God is the God of Abraham. Och Gud är Gud, Abrahams Gud. Okay, so Jesus came, he tried to change that. Och när Jesus kom så försökte han förändra det. He said, God is my father. Han sa Gud är min fader. And they wanted to stone him. Och det är liksom, då ville de stena honom. Why? Because they don't have relationship directly with God. Varför? Jo, för de hade inte en direkt relation med But Gud. Jesus have relationship with the Father. Men Jesus hade ju relationen direkt med Fadern. He knows the Father. Han kände Fadern. And the Father sent Jesus to reveal him to us. Och Fadern sände Jesus för att uppenbara Fadern för oss. So one of the communication will be prayer. Och en av kommunikationerna är då bön. And Jesus says, and when you pray, Och Jesus säger så här, när ni ber, in verse 5, i vers 5, he says, you must not be like the så hypocrites, ska ni inte vara som hycklarna. because they love to stand praying in a place people could see them. Därför att de älskar att stå på en plats där människor kan se dem. And when they do that, they have already received their reward. Och när de gör det så har de redan fått ut sin lön. He said, but when you pray, Utan han säger att när ni ber, go into your room, så stäng in dig i din shut kammare. the door, Stäng dörren and pray to your Father och be till din fader who is in heaven, som är i himlen. and your Father who sees in secret Och han som ser i det fördolda will reward you openly. kommer att belöna dig öppet. And he said, when you pray, do not use empty phrases Och när ni ber så använd inte tomma ord. as the Gentiles do, Så som hedningarna gör. for they think that they will be heard for their many words. För de menar att de ska bli bönhörda för många ords skull. Okay, so two people are mentioned here who pray. The hypocrites pray and the Gentiles Så pray. här är två olika klassificeringar. Hycklarna och hedningarnas bön. The hypocrite, their prayer is to make a show for everybody to see that they are praying. Hycklarnas sätt att be, att göra en show av det för att visa alla att de ber. And Jesus says, you don't need to do that with the Father. Och Jesus sa att ni behöver inte göra det med Fadern. When you pray, go into your room, shut the door when there is nobody there. När du ber så gå till din eget rum, stäng dörren så bara du och Fadern är där. And he said, and then when you pray, do not be like the Gentiles. Han sa, var inte heller som hedningarna när ni ber. The Gentiles are people who were worshiping idol at the time. Och på den tiden så var hedningarna folkslag då som tillbad avgudar på den tiden. It was every other nation except Israel. Det var alla andra nationer utom Israel i det läget. They were called Gentiles. Och de kallades hedningar. So they worship idols. Så det var avgudar. And then they go to the idols. Så gick de till sina avgudar. And they say, oh help us. Och så Oh sa help de, us. hjälp Oh oss, help hjälp us. oss, hjälp oss, hjälp oss. You know, so they pray like that. Så de bad sådär. And Jesus says, don't pray like that when you go to the Father. Jesus sa att ni behöver inte be så när ni går till Fadern. Not because you pray so much that he will hear you. Det är inte för att ni ber så många ord som han kommer att höra er. Of course it's good to pray much. Det är klart det är bra att be mycket. But not with empty words. Men inte med långa fraser utan innehåll. What are empty words? Inte med tomma ord. Words that have no meanings to God. Ord som inte har någon mening till Gud. För Gud. And then verse 8. Och så i vers 8. He said, do not be like them. Så var inte som dem. For you know, for your Father knows what you need before you ask him. Därför att er fader vet vad ni behöver Pray innan ni ber. then like this. Så be så här. Our Father. Fader vår.
In developing a relationship with God through prayer, Och när man ska utveckla en relation till Gud i bön, we must learn to approach God as a father. så måste vi närma oss Gud som vår far. And the father-child relationship is something that's very interesting. Och den här relationen mellan far och barn är en väldigt intressant sak. I notice my daughter, even when she's eating, when I speak, she stops eating. Och jag har noterat på min dotter att till och med när hon äter och när jag börjar tala så slutar hon äta. And she's looking Och hon tittar. where the voice is coming Var kommer from. rösten ifrån? And I remember I have a father, Och jag kommer ihåg att jag hade min far. because I grew up with my father. För jag växte upp tillsammans med min far. My mom left when I was 3 years. Min mamma lämnade mig när jag var 3 år. And I lived with my dad till I was 10 years. Och jag bodde med min far tills jag var 10 år. And then my father died. Och så dog min far. But my father Men min far, was the most loving man I have ever met. men han var den mest kärleksfulla man jag någonsin träffat. I have ever seen. Som jag aldrig mött något He liknande. smiled like this. Och han låg så här. I haven't seen a man like that, Jag har inte sett någon liknande efter det. apart from God. Förutom Gud. And my father would say to us, Och min far sa till oss, wherever you go, var helst du går, if you do something, när du gör or någonting, you break someone's car, om du bryter någon, om du knäcker någons or hjärta, you destroy someone's thing, or you burn down someone's house, om du förstör någons hus, don't be afraid to tell me. så var inte rädd att tala om det för mig. He said, no matter what you do, Så vad du än gör, never be afraid to tell me. så var aldrig rädd att tala om det för mig. I was like, wow. Och jag kände, wow. That experience Den erfarenheten made me feel so secure. fick mig att känna mig så trygg. When I walk on the street, När jag gick ut på vägarna, I'd say, if you touch me, my father will deal with you. och sa, om du rör mig så kommer min pappa att ta tid med dig. What I'm trying to establish here is that we won't be able to have a deep relationship with God if we don't see God as a father. Vad jag försöker säga, jag försöker visa är att om vi inte har liksom den här relationen med en papparelation, så är det svårt att förstå det med Gud. We might say, yes, God is a father. Och vi kanske säger, ja visst, Gud är en fader. But in reality, Men i verkligheten, do we really believe that? tror vi verkligen på Do det? we really relate with him in that way? Relaterar vi verkligen med honom på det sättet? So Jesus was bringing the disciple into a place of confidence. Så Jesus, han förde in sina lärjungar in i ett tillstånd av förtroendet, That självförtroende. if our relationship with God is gonna grow, we need to have confidence in God. Så om vår relation med Gud ska växa, så behöver vi ha förtroende för Gud. We need to have confidence in him as a father. Så måste vi ha liksom tro på, förtroende på honom. A father will never reject you. Som en fader som aldrig kommer att förkasta No mig. matter what you do, Vad jag än gör. he can be angry, Han kan bli but arg, will never reject men han you. kommer aldrig att förkasta. A father will never put you Han aside. kommer aldrig att sätta dig åt sidan. If you ever be afraid of your father, Om du någonsin är rädd för din far, then something is wrong. så är det någonting som är fel. Something is wrong. Då är det någonting som är fel. We respect our fathers. Vi respekterar våra fäder. We love them. Vi älskar dem. But not to be afraid to tell them what we are going through. Men inte så att vi inte vågar tala om det vi går igenom. To be honest with them. Att vara ärliga med dem. It's the same thing with God. Det är någonting som är gudomligt. Our relationship with God, Vår relation med Gud. we must be honest with God. Så behöver vi vara fullständigt ärliga. Jesus is saying that God is a father Och Jesus säger att Gud är en fader. because he wants the disciple to have confidence. För han vill att lärjungarna skulle ha förtroende. If you know that someone is your father, Om du vet att någon är din far. for example, as a child, Som ett barn till exempel. how do you do that? Hur gör du det? A child does jump on you. Sorry.
A child will just jump on the Ett barn father. kommer bara hoppa på sin far. He's not scared like he's afraid. No. Han är inte rädd. Utan han liksom närmar sig med frimodighet. So God is our Father, Så Gud är vår fader. and He's drawing us into a deep Och relationship. han drar oss in i en djup relation med sig. Maybe some of us have wrong experience about fathers and parents. Och en del av oss har dåliga erfarenheter av föräldrar. That's okay. Det är okej. But God is a better parent. Men Gud är en bättre förälder. He's a better father. Han är en bättre He's fader. better than our earthly parent 1,000,000 times. Och han är mycket bättre än vilken fader som helst 1,000,000 gånger. So we cannot bring our experience with our earthly parents into God. Så vi kan inte ta våra erfarenheter från jorden, föräldrar, och ta med oss dem in i relationen med Gud. Our earthly parents are imperfect. Våra världsliga föräldrar är ju God is perfect. operfekta, inte hela, men Gud är perfekt. God is a perfect relationship. Han är över alla relationer. And He wants that relationship with you. Och han vill ha den här djupa relationen med dig. If you say you have a relationship with your father, Om du säger att du har en relation med din far, and you never spend time to talk with him men du aldrig spenderar tid att tala med honom, about how things are going in your hur det life, går i ditt liv, then you don't have a relationship with your father. då har du ingen relation med din far. I don't know about this part of Sweden. Jag vet inte hur det är här i den här delen av Sverige. Whether if children go away, they never communicate with their parent what's going on in their life. Om barnen aldrig fortsätter att kommunicera med sina föräldrar vad som If händer, it happens like that, om det händer then the children will have a lot to carry. så kommer barnen ha mycket att bära. If you have a relationship with your parents such that wherever you are, Om du har en relation med dina föräldrar så att var du än är, you are able to call them and say, hey, daddy and mommy, this is what's happening. How can you help me? så kan du ringa dina föräldrar och säga så här är det mamma och pappa, så här är det, hjälp mig. How can we fix that? Hur kan vi fixa det här? We must have that confidence in them. Vi måste ha det förtroendet. And this is what God is calling us into. Och det är det här Gud kallar oss in i. He said, our Father who is in heaven, Han säger vår far som är i himlen. you are so holy. Du är så He's helig. a holy Father. Han är en helig fader. He is not a corrupted Father. Han är inte en korrupt fader. He's not an earthly Father. Han är inte en jordlig fader. God is our Father Gud är vår fader through Jesus Christ. genom Jesus Kristus. And our relationship with Him has to develop through communication. Och vår relation med honom måste utvecklas genom kommunikation. And communication are two ways, like I said. Och kommunikation är på två håll, som jag sa. When we say something and when we are silent. När vi säger någonting och när vi är tysta. Now, why do I need to communicate with God? Och när jag ska kommunicera med Gud, He knows everything. så man kan undra varför ska jag kommunicera med Gud? He knows everything. Han vet ju redan allt. Ja, visst, han vet That's allt. where honesty comes in. Och det är där ärligheten kommer in. He knows everything. Han vet allt. But Men you are honest du är ärlig and humble och ödmjuk to tell Him what's going on in your för life. att tala om vad som pågår i ditt liv. To tell Him how you are doing. Så tala om för dem hur du har det, hur det Because går. if you keep silent and say nothing, Och för om du är tyst och inte säger någonting, that burdens brings you down. It weighs you down. så kommer det att dra ner dig och börda dig. It weighs you down. Det kommer att tynga ner dig. And you need help. Och du behöver hjälp. And you think God see. Och du går inte till Gud som But ser. He's waiting for us Han väntar ju på oss. to say, Father, Så att vi ska I säga, am Fader, struggling. jag har en sån kamp. If we have some certain things in our lives, Som vi har sådana i saker i våra liv. don't be afraid to talk to God Så var inte rädd att tala med Gud. and say, Father, I have this in my life. Och säga, Far, jag har det här i mitt liv. I need your help. Jag behöver din hjälp. I want to really know you. Jag vill verkligen lära känna dig. He wants to help us. Han vill hjälpa oss. Instead of coming and think everything is okay, Istället för att bara komma och säga att allt är okej. we can deceive God. Vi kan inte lura Gud ändå.
Var ärlig med It's Gud. your life. Det är ditt liv. I want to tell you something. Jag vill berätta någonting för dig. No matter what you do, Vad än du gör God will never reject you. så kommer Gud aldrig att förskjuta He will dig. never reject you. Han kommer aldrig att förskjuta dig. No matter where you go, Var du än går, no matter what you do, vad än du gör, He loves you. så älskar han Even dig. before you were saved, Till och med innan du ens blev frälst. while you were still in sin, Jesus died. När du fortfarande var kvar i din synd så älskar He Gud dig. loves you that much. Han älskar dig så mycket. So what is it? What is it in your life Så vad är det till ditt liv? that you think if you tell God He's going to be angry? Gud kommer inte bli arg när du talar om det för honom. He's angry for not telling Him. Utan han är mer arg för att du inte talar om det för honom. You know that? Visste du det? Because He knows we are not honest. Då, han vet att vi inte är ärliga då. We're trying to pretend. Och vi försöker låtsas. Oh, He sees us. Men han ser ju oss. He knows Han us. vet om oss helt och hållet. If you blow it, you say, Father, I have blown it. Om du liksom gör bort det så säger du bara att Gud, jag har gjort bort mig. Jag har misslyckats. When we begin to be honest with God, Och när vi börjar bli helt ärliga med Gud our relationship will begin to develop. så börjar vår relation att We utvecklas. won't be afraid. Då kommer vi inte vara We rädda. won't be scared. Då kommer vi inte vara rädda. Because we know He loves us. Därför att vi vet att han älskar oss. We know we can rely on Him. Och vi vet att vi kan lita på We know honom. we can depend on Och Him. vi vet att vi kan förlita oss på honom. And then He said, what you communicate, when we communicate, Och när vi kommunicerar we are not only coming to our Father to tell Him what we need, what's going on. så när vi kommunicerar så talar vi inte bara om för vår far det vi behöver, vad som håller på att hända. Sometimes we need to be silent and listen to Och our ibland Father. så behöver vi vara bara tysta, bara lyssna. What He has to say. Vad han har att säga. The advice our Father wants to give us. Det är råd Fadern vill ge oss. Because He knows. Därför att han vet om oss. And quite often we will not listen. Och han undrar ibland varför vi inte lyssnar. But He wishes that we listen to Him. Men han önskar att vi ska lyssna på honom. For example, if I have a friend Till exempel om jag har en vän and I never talk with them, och jag aldrig talar med dem. and the only time I come to them Och enda gången jag kommer till den som är min vän, is when I have a need. det är när jag har ett behov. I get the need, I go away. Jag får mitt behov tillfredsställt och jag And går then iväg. after some years, Och så går det ett par år, I come again. så kommer jag igen. Say, you know what? Nu vet I jag, need something. jag behöver någonting. I got it. Ja, jag får And det. I go Så away. går jag iväg igen. I never say anything. Jag säger ingenting. After some time, Efter en tag, say, hello. jag säger hallå. I need something again. Jag behöver någonting igen. They will start to suspect me. Och då kommer han och säger, det var det jag misstänkte. Our relationship is only based Vår relation är bara baserad by my needs. på mina behov. And that's how many Christians are with God. Och det är så många kristna är med Gud. Who is their father? Vem är din far? They only come when there is a need, När kommer du dit? Bara när du har ett behov. when there is a problem. När det finns ett problem. That is the time we come to God. Är det då vi kommer till Gud. And we are in so much pressure. Och vi har så mycket tryck och press. Och Gud hjälp mig. And the Father loves. Och Fadern älskar. But God wants a daily communication. Men Gud vill ha en daglig kommunikation. Daily communication En daglig kommunikation with Him. med honom. No matter how busy you are, Oavsett hur mycket du har if att you göra. can't find time Om du inte hittar tid to communicate with God, att kommunicera med Gud, I will say it's a sin. ska jag vilja påstå att det är en synd. Because He gave you 24 hours. Därför att han är tillgänglig 24 timmar om dygnet. And you use the whole time and say, I don't have time to talk with God. Och då använder de här 24 timmarna och så säger du, jag har inte tid att tala med Gud. I
Bible says it's sin, not God. God didn't say so. I said so. Jag säger så, inte Gud, utan jag säger så. But he forgives you anyway. Han förlåter dig i alla fall. Why do we have to do that? Varför behöver vi göra det? We don't do that for God to love us. Vi behöver inte göra det för att Gud ska älska oss. Even if we don't do it, God still loves Även us. om vi inte gör det, så älskar Gud oss i alla fall. But why should we pray? Så varför behöver vi be? Because we want to develop our relationship with God. Därför att vi vill utveckla vår relation. In the place of communication, I den här tillståndet av kommunikation you get to know one another. så lär man känna varandra. In that place, you will meet God. Det är där vi möter Gud. If you want to meet God, Om du verkligen vill möta Gud you need to learn to communicate with så God. måste du lära dig att kommunicera. Come on, brother. Come on, brother. If we must have a fellowship encounter with God, Om vi ska ha ett möte med Gud we need to develop communicating with God så behöver vi utveckla kommunikationen on a daily basis. på den dagliga basen. Even if we don't communicate, Även om vi inte kommunicerar He's already God. så är han ju ändå Gud. He doesn't have any problem. Han har ju inga problem. We need it, Men det är vi som behöver det. and we must be humble. Och vi måste vara ödmjuka. To pray is to be humble. Att be är att vara ödmjuk. It takes humility to pray. Det krävs ödmjukhet för att be. It takes humility to pray. Det behövs ödmjukhet för att kunna be. And prayer will show us the heart of God. Och bön kommer att visa oss Guds hjärta. God will speak to us in the place of prayer. Gud talar till oss i den här We will learn tillståndet av to bön. know the voice of God Och vi lär känna Guds röst in the place of prayer. i den här när vi ber. Because the more you communicate with someone, Därför att ju mer du kommunicerar med the more någon, you get familiar with them. ju mer lär du känna dem. For example, Till exempel, if Helena called Timo from anywhere, om Helena ringer till Timo från vilken plats som helst, I'm sure you will know the voice of your wife. så är jag säker på att du känner igen rösten hos din fru. Yes, I do. He will know. Han kommer att veta. Why? Varför? Because they have lived together. Därför att de har levt tillsammans. They have relationship. De har en relation. They are familiar with one De another. känner varandra. God wants to have a relationship. Och Gud vill ha den He relationen. wants it to be developed. Han vill att den ska utvecklas. He is not satisfied. Han är inte tillfredsställd. He wants something deeper. Han vill ha någonting djupare. Something more. Någonting mer. Isn't it amazing? Är inte det fantastiskt? You could have a relationship with Att God du kan ha en relation med Gud. and you hear from Och du God kan höra från Gud. and He said, this is what I said. Och han säger, det här är vad jag har sagt. It's very special. Han är väldigt speciell. You want to have a relationship with your Father. Du behöver ha en relation med din far. He's much more ready. Han är mycket mer redo. We just need to have the time. Vi behöver bara ta den tiden. And in the time we are living now, Och i den tid vi lever nu there is so many distractions. så finns det så många saker som distraherar. We can spend hour and hour on our electronic Vi device. kan spendera timme efter timme på våra elektroniska apparater. But to spend 10 minutes with God is a problem. Men att spendera 10 minuter med Gud är ett problem. It's not because we don't want to. Det är inte för att vi inte vill, It's because we don't have the discipline. utan det är för att vi inte har disciplinen. And we need to Och vi behöver develop those disciplines. utveckla den disciplinen. Why? Varför? Because Sweden Därför att Sverige needs God. behöver Gud. And if you don't develop your life with God, Och om inte du utvecklar din relation med Gud God will look every day så kommer Gud söka varje dag and weep over Sweden. och gråta över Sverige. Why there are precious people like you here. Finns så dyrbara människor som du här inne. And He wish you have that Och relationship han önskar att du har den relationen. so He can express Himself, Så han kan uttrycka sig själv. so He can show you what to do. Så han kan visa dig vad du kan Because göra. there is no time. Därför att det finns inte tid. There is no time. Tiden håller på att ta slut.
We have a very short time. Vi har en sån liten tid. Very short. Väldigt You liten. never know when the Lord will take you away. Vi vet aldrig när Gud tar hem oss. You never know. Vi vet aldrig. Some live 20 years, some 30 En years, del lever 20 år, en del 30 år. some 80. En del 80. But you don't know Men vi vet inte. what God has assigned for your Men life. vi vet inte vad Gud har tilldelat varje liv. Why not start now? Så varför inte börja nu? The best time to live for tomorrow is today. Så det bästa för att leva för imorgon är att leva idag. Is today. Det är att börja idag. Let's bow our head Låt oss böja våra huvuden and talk to our Father. och tala med vår far. And say, Father, Och säg, Fader, I want a deep relationship with you. jag vill ha en djup relation Help med dig. me. Hjälp mig. There are so many things, Det finns så många saker. but I want your help. Men jag vill ha ditt I stöd. really want to value this relationship. Jag vill verkligen värdera den här relationen. I want to value it. Jag vill värdera den. And Jesus said, when you pray, say, Our Father who is in heaven, Och Jesus säger, när du ber så vår Fader som är i himmelen, hallowed be your name. helgat var ditt namn. Your kingdom come. Låt ditt rike komma. Why? Varför? Because His will has to be done here. Därför att hans vilja behöver ske här. So when we develop that relationship, Och när vi utvecklar den relationen God fulfill His will through us. så kommer Gud att uppenbara sin vilja genom oss. Please take a moment with God. Så låt oss ta en stund med